Här sitter jag på Gamla Uppsala museum. Du har kommit till Lovstudion. Välkommen! Idag har vi en väldigt speciell gäst. Idag välkomnar vi Freja in till studion. Kul att du kunde ta dig hit till Lovstudion, Freja. Hjärtligt välkommen. Tackar, tackar. Berätta lite grann om dig själv. Du är gudinna. Vad gör du som gudinna? Jo, jag är ju då kärlekens gudinna. Så att jag hjälper alla människorna för att de ska få många friska barn framförallt. Wow, okej. Men vad gör du annars då när du inte hjälper folk med sånt? Jo, jag har husdjur. Jag har 2 stycken katter och så en gris också. Oj, så du verkar ha fullt upp du. Mm-hmm. Vad roligt att du ville komma hit idag. Ja, varsågod. Hejdå. Tack, tack. Mina damer och herrar, Freja. Wow. Nu ska vi snurra och se vart vi hamnar idag. Oh, Jotunheim är alltså dagens värld. Jag skickar över till vår reporter som ska berätta mer om det. Över till dig, Amanda. Jotunheim. Den här platsen har vi inte hört så mycket om. Jag vill veta mer. Jag har bjudit in Gunilla som ska berätta mer om Jotunheim. Varsågod. Ja, Jotunheim, det är ju jättarnas rike och vi kanske mer känner till namn som Utgård. Vad är det här för ställe? Utgård? Ja, Utgård, det är ju faktiskt jättarnas konungs hem. Vem är den här jättarnas konung? Berätta mer, jag vill veta mer. Jättarnas konung heter Utgårdaloke och han är riktigt, riktigt smart och kan få dig att se saker som inte finns. Så han lurar bland annat Thor. Oj, oj, oj. Utgårdaloke. Är det samma med sans som den där Loke vi hört om tidigare? Nej, inte alls. Det är bara 2 olika och det är därför det heter Utgårdar innan Loke. Man kan ju heta samma sak. Jag känner en annan Amanda, till exempel. Tack Gunilla, tillbaka till studion. Tack. Wow, vad spännande. Det var allt för dagens Lovstudio. Kom tillbaka imorgon.